Tja. Idag är jag här med Manfred. Ja, ni såg säkert det. Hej Manfred. Hej Bea. Vad ska vi göra idag? Vi ska köra boyfriend tag. Och varför gör vi det då? För att vi får ganska många kommentarer om att ni borde bli tillsammans. Och är ni tillsammans? Och ni passar ihop. Ni är tillsammans va? Så, och så är det ganska många som har föreslagit att vi ska göra den här taggen. Så vi bara, det kan vi. Vi kör den. Även fast vi inte är ett par. Även fast vi inte är tillsammans. Så kör vi. Yay! Vi har redan kört hälften av de här frågorna på Manfreds kanal. Och nu kör vi andra hälften på min kanal. Ja. Det är frågor om mig som du ska svara på. Nu förstod inte jag någonting av vad du sa. Jag ska svara på frågor om Bea helt enkelt. Det var det jag sa, okej? Nu kör vi! Vilken... Vänta, nu ska jag... Vilken mat gillar jag inte? Jag borde ta någonting som ingen gillar typ, så sill. Sill. Gillar du sill? Nej, ja, bra. Jag gillar rätt, sill. Rätt, ja. Rätt. Men blodpudding gillar jag ännu mindre, men sill är det. Sill. Jag älskade sill när jag var liten. Gjorde du? Ja, usch. Vilken drink beställer jag när vi går ut och äter? Coca-Cola. Jag vet inte, jag känner att du gillar Coca-Cola. Jag vet inte hur du gör. Jag gillar Coca-Cola. Jag skulle inte beställa kolsyrvatten heller. Ja, jag med faktiskt. Då fick jag fel. Nej, jag beställer också Coca-Cola. Vilken skostorlek har jag? Alltså det känns som att du har typ 38. Är du säker? Ja, jag gissar på 38 år. Jag hade det förra året, men nu har min fot uppkrympt. Jag har 36. Det är sant. Vad är min favoritmacka? Macka? Alltså vad är det ens för fråga? Alltså svara på frågan. Ja, men typ så här. Jag kommer inte komma på sen, ja. Okej, så du vet att du är min favoritmacka? Nej! Är det så jag vet? Din är de flesta. Förutom då med sill. Vad är en talang jag har? Oj, har du någon såna? Jag skojar. Nej, men jag tror att du... Jag tror att Bea kan sjunga faktiskt. Kan jag? Fick jag rätt? Ja. Bra. För jag tycker att jag kan sjunga. Vad skulle jag äta varje dag om jag kunde? Chips. Bra! Wow, wow, wow. Ja! Du hade rätt, ja. Vad är mina favoritflingor? Alltså, vad är det för frågor och vad har det med relationships att göra? Favoritflingor, ja, men det är väl typ så här special-K. Det menar att flingorna jag har koll på. De är goda. Vad är min favoritmusikstil? Alltså, du gillar jazz. Nej, jag vet inte. Vad sa man, Fred? Jazz är ju rätt skönt, då. Men jag tror att du gillar så här, pop, känns det som. Alltså, du gillar liksom popmusik. Det har jag redan sagt, men jag tror att du gillar liksom popmusik. Men jag är ganska blandad, så jag kan typ lyssna på allt. Ja, men same. Jag är typ pop, house, country. Men vi säger att jag får rätt på den. Yes, det får du. Vad är mitt favoritsportslag? Först och främst, kollar du på någon sport? Nej. Det visste du va? Jag Nej, kollar inte på... Så vi säger att jag får rätt på den, bara för att jag gillar inte kollar på sport. Så jag får rätt för den, okej? Okay? Ja. För jag visste att du inte gillar sport. Precis. Du kollar inte på någon sport, alltså har du ingen favoritlag. Jag gillar inte sport. Det gör inte du heller. Nej! Vad är min ögonfärg? Blå kanske. Svara nu. Blå. Helt säkert? Ja. Ja, blå. Vem är min bästa vän? Det är typ Rebecca. Ja, vi är rätt bra kompisar. Rätt bra kompisar! Rebecca! Alltså vilken diss, bara, ja, men vi är rätt bra kompisar. Vi är rätt bra kompisar. Någonting du önskar att jag inte... Men sluta göra videos. Ah! That felt good. Min mun. Du gjorde så mot mig nu och så mot dig. True. Vart är jag ifrån? Alltså jag tror att du är född i Sverige. För att annars är du i Finland. Fast du är född i Sverige. Så du är svensk. Duktig Manfred. Jag trodde du skulle säga duktig Bobby. Vilken sorts tårta skulle du baka på min födelsedag? Prinsesstårta. Bra Manfred, vilken färg skulle det vara? Grön. Grön. Gissa. Rosa. Blå. Så, det var inte så att det var en liten fågel i mitt öra som viskade det. Eller en fågel i mitt öra. Ego! Spelar jag någon sport? Nej, för du hatar sport. Men det känns som att jag har spelat någon sport. Jag har sagt det. Fotboll. Då har du spelat typ innebandy. Jag spelar inte, jag kör. Det är sport. Ja, just det, simning. Bra! Men just det gillar du ju. Ja. Det gillar du faktiskt en sport. Men du kollar inte på det. Nej, du kollar inte på det. Nej. Det får jag rätt för. Ja, duktig. Jag bara, nej Manfred, har du glömt det? Alltså, fett taskigt. Vad kan jag spendera timmar på att göra? Sitta och redigera videos, jag vet inte. Ja. Kolla på YouTube, chips. Ja, just det, äta chips. Det var alla frågor. Va? Var det alla frågor? Alltså, shit. Nej, inte okej. Mer frågor, tack. Nej, men... Ingen mer frågor. Bort! Säg hej då till kameran! Säg hej då! Jag pratar med Egon! Du ska inte prata med Egon nu. Hoppas ni gillar videon! Det där gör jag faktiskt! Kolla in Manfreds video på Manfreds kanal! Det var en video med mig, så kolla in den.
gilla den också. Si, ja.